Han är känd som den galne professorn, mannen bakom den minst sagt omtalade ubåten. Så vem är han egentligen, Peter Madsen, 46 år? Vi får en bild av honom via redaktören på tidningen Ingenjören, Thomas Jursing, som skrivit över hundra artiklar och en bok om Peter Madsen. Ja, Peter är inte som de flesta folk är. Han är... Han är en som går otroligt mycket upp i sina projekt. Han bygger ubåtar, han bygger raketter han bygger farliga ting Enligt vad han själv berättat i boken Raket-Madsen var han en nörd med få vänner under skolåren. Hans pappa var väldigt intresserad av farkoster, krigsflyg och historiska händelser som till exempel Titanic-katastrofen, vilket påverkade Peter Madsen som barn. Och han hade själv tidigt ett eget särskilt driv. Uppfinningar och farkoster var mer än en hobby. Han var med i olika raketklubbar, men inte problemfritt. Han hade så dåligt tålamod att han uteslöts redan under tonåren. Hans relation till människor är att äh, han, han har många arbetskamrater och många bekanta och knappt så många nära vänner. För att hans projekt kommer först. Så folk som har något med honom att göra, de har typiskt också något med hans projekt att göra. Och det har skapat äh, glädje bland många människor och det har skapat många skenerier och många frustrationer bland människor. Peter har utan ett häftigt äh, temperament och, och har skändes med riktigt, riktigt många människor. Jag har själv varit på med flera gånger. Det är en komplex bild av Madsen som målas upp. Dels den hetsiga utan tålamod, men också underhållande och inspirerande, och han kan vara snäll och varm. Fotografen Bo Tornvig berättar också om den varmare sidan av Madsen, som en person som aldrig skulle lägga sin hand på någon annan människa. Samtidigt ger han en sammanfattning. Han är en galen människa. Jag menar, att göra rymdraketer och åka runt i egenbyggda ubåtar är inte normalt beteende, säger han.